Då ska jag utveckla och förenkla den här. Här så ser jag att jag har minus 4 och sen två parenteser. Och då kan man välja lite olika vägar att gå. Antingen så multiplicerar man in 4 i en av de här parenteserna. Annars hanterar man parenteserna först. Och Jag brukar alltid hantera parenteser först. Så ska jag multiplicera då på det här sättet. Så. Så det här 5, 5x upphöjt till 2, minus 4, det får stå kvar och så gör jag en parentes. Och så tänker jag 2x gånger x, det blir 2x i kvadrat. 2x gånger minus 5, det blir minus 10 stycken x. Minus 3 gånger x, det blir minus 3x. Och minus 3 gånger minus 5, det är plus 15. Så 5 stycken x uppöjt till 2 minus 4. Snyggar till den här parentesen lite grann. 2x i kvadrat. Minus 10 minus 3 det blir minus 13x plus 15. Och det jag gör nu det är att jag multiplicerar in 4 i parentesen. Och multiplicerar med samtliga. Låter minustecknet stå kvar. För jag brukar inte vilja hantera både minustecken och multiplikation samtidigt. Jag tycker det är lätt att göra fel. 4 gånger 2, det blir 8 stycken x upphöjt till 2. Minus och så sen har vi 4 gånger 13. 4 gånger 3, det är 12. 4 gånger 10, 40. 40 plus 12, det blir 52 x. Och 4 gånger 15 det är 60. Sådär. Nu tar jag bort parentesen och byter alla tecken. Så 5x upphöjt till 2. minus 8x upphöjt till 2. Minus minus det blir plus. 52x minus plus det blir minus 60. Och så ser vi vad får vi här. 5x upphöjt till 2. Minus 8x upphöjt till 2. Det är minus 3x upphöjt till 2. Plus 52x minus 60. Sådär.